Jag är en mick. Flyttar vi! Mats kan inte slita sig från sin, sitt kodande här. Nej, så att, kodande och kodande. Jag håller på att förbereda en liten uppgift faktiskt som Johan ska få koda. Som ett, han vet om att han ska koda något, men... Ja. Hej hopp, står det där. Det verkar inte så komplicerat. Det verkar inte. Det var en bra början. Jag tänkte bara ska försöka få det lite större så jag kan lägga ut, byta den där sen och förklara problemet. Ja. Men... Det tar vi sen. Ja. Nej, men då kör vi. Ja. Välkomna. Fredag. Jag tycker inte det känns så länge sen. Nej, det går fort. Fredag, men det är 7 dagar sen. Och vi har gjort en tredjedel av kursen då, va? 3 veckor. Ja, just det. Så är det, ja. Mm. Och andra uppropet är avklarat, eller 3-veckorsregeln som det heter, mer officiellt. Och det är några stycken som har blivit avregistrerade idag. Mm. Här på förmiddagen från kursen, närmare 25-6 stycken sådär. Som alltså inte hade svarat fullständigt eller alls på det andra uppropet. Nej. Pratade precis med utbildningsadministratören Katrin och hon har tydligen skickat ut mejl till sådana som har inte svarat på det andra uppropet i Runes kurs då. Ja, okay. Och i den här som har fått mejl. De som bara inte har svarat på det andra uppropet i 021 här har inte fått något mejl än. För det måste jag lista ut vilka det är som ska ha först och främst. Men det blir väl kanske nästa vecka först. Ja. Men sitter du och lyssnar på det här så är du troligtvis rätt så safe. För då är man och följer man och kursen. Ja, kan ju hoppas på det i alla fall. Ja. Men ett annat kanske man har gjort något litet misstag eller någonting sånt där. Och då får man väl höra av sig om man upptäcker att man har blivit avregistrerad om man inte ska vara det. Mm. Vad bör man vara i kursen nu? Oj, ja, man bör ju självklart ha sett och följt föreläsningarna och varför inte de här. Bloggarna också för den delen och börjat och kommit en bra bit att läsa i kurslitteraturen och jobba med övningsuppgifterna och det finns ju alltså skrivet här då i studieanvisningarna vilka man bör göra eller hur långt som man bör ha kommit. Står det, det står i studieanvisningarna högst upp där. Så har vi vecka 36, vilka det är som man börjar jobbat med då, som Hello World och enkel addition och sen så de här futtiga funktioner. Och sen så vecka 3 här så är det här att jobba med arrayer. Mm. Det var så, ju också föreläsningen för ja, veckan. Precis, för veckan ja, det är temat för veckan mer eller mindre. Mm. Och sen så om vi scrollar ner och så. Kanske det finns liksom subjektiv sortering av array, då får man ju jobba lite med objekt där också, va? Mm. Så jag menar, man ska vara på en god väg här liksom för, men har man gjort fram till och med det här med att hantera arrayerna då här i vecka 4 då ligger man väldigt väl till skulle jag vilja säga. Och då kan man börja med examinationsuppgiften också för det har jag fått lite frågor på. När ska jag börja med den? Ska jag börja med den redan nu? Ja, man kan påbörja den som det står förbered att börja arbeta med examinationsuppgiften och följa guiden praktisk examinationsuppgift steg 1 till och med 9. Där. De avslutande stegen det handlar om hur man avslutar så att säga examinationsuppgiften genom att göra release. Och den här examinationsuppgiften om inte jag minns helt fel så är den väl upplagd lite som övningsuppgifterna i det att det är ett antal funktioner som ska implementeras. Ja, den är ju väldigt, väldigt hårt styrd. Mm. Så därför så är ju funktionerna måste heta på ett specifikt sätt. De måste returnera det de ska returnera och de måste ta de här har de här parametrarna som är definierade i uppgiften på det ena eller andra sättet. Mm. Så därför finns det massvis med tester. Jag kommer inte ihåg hur många tester det är som den ska trilla igenom. Men det finns säkert tester som vi har missat. Ja. Eller jag. Eller, ja. Men den ska trilla igenom testerna helt enkelt. Och som du säger, det påminner väldigt mycket om övningsuppgifterna. Mm. Det var någon som var klåfingrig här och rörde vår mick. Så den vill liksom trilla ner lite. Ja, så.
Nej, men alltså man kan ju påbörja det hela då. Då är det ju viktigt då att man följer den här guiden också, som att stoppa in examinationsuppgiften i övningsuppgiften. Det ska vara ett helt separat rep. Ja. Och jag menar, är det som så att man inte uppfyller sådana krav? Jag menar, hur ska vi då veta att man är färdig med examinationsuppgiften? Mm. För det kommer ju vara som så att ni kommer ju få anmäla i vad det lir det här till en tid. Det här kommer jag prata mer om i nästa vecka. Och är det som så att man inte... att ens reprov beträffande examinationsuppgiften är tomt, då blir man av med tiden. Mm. Men det är inga större konstigheter, men titta under vecka 39 där, så hittar man lite hur man kan bära sig åt egentligen. Och jag menar, är det som så att man har gjort de här övningsuppgifterna, då bör det inte vara något problem att hinna med att genomföra den här examinationsuppgiften och färdigställa den. Mm. Mm. Bra, och föreläsning, det är inte så mycket att tillägga där, va? Tycker jag. Har du fått några frågor? Som var... Nej, det tycker jag väl inte egentligen. Det är väldigt mycket frågor som trillar in i Slack, men det är inte mycket frågor på handledningstillfällen och sådana saker. Det är inte många som är på dem. Nej. Så det är svårt att veta egentligen och ta temperaturen på kursen på så sätt. Mm. Ja. Alltså, jag har faktiskt skrivit ner en fråga som jag fick på en handledning. Men vi kanske kan återkomma till det när vi kodar lite här sen. För det handlade egentligen om det här med felsökningsstrategier. Hur man ska tänka. Det är ju lite lurigt när man sitter och kodar. Och om man inte har rätt på till exempel målsvingeparenteserna. Så det är lätt att det faller bort en målsvingeparentes långt upp i koden. Och då kan det visa sig som ett fel på sista raden. Och lite sådana här saker. Det är ju sånt som kommer med erfarenhet. Man lär sig att... Ah, är det fel på sista raden? Ja, ah, det brukar betyda att det kan egentligen vara fel vad som helst. Sen kan man ju alltid koda på ett sånt sätt så att man slipper det där. Nu får vi väldigt mycket hjälp av verktygen. Men man ska alltid se till att skriva de här i par. Så har du en inledande klamp, det ska man alltid skriva en avslutande direkt efter. Men det, jag tror man får hjälp av det i Visual Studio Code åtminstone. Och det var någon som tipsade på Slack där, tror jag, av er nya studenter som tipsade om ett litet enkelt plugin. Det enda det gör är att den färgkodade parenteser och målsvingeparenteser. För ibland kan det ju bli att det kan vara svårt att veta vilka som hör ihop om man inte har indenterat på ett vettigt sätt. Och då kan den här färgkodningen kanske hjälpa till också. Jag har den installerad i alla fall. Man ser det annars. Man lägger markören och så ser man vilket par den hittar. Mm. Eller vilket avslutande börjande. Mm. Du sa här tidigare att du hade en uppgift till mig. Ja, jag tänkte att jag skulle försöka få upp fasen i skärmen. Men det har jag utan... Hur zoomar jag? Ja, det vet jag inte. Command plus och minus i... på Mac. Precis. Men kontroll plus och minus kanske. Ja, men... Ja, titta. Vill du låna den? Det är ingenting mer som vi behöver prata om direkt då. Utan vi... Jag tror inte det. Alltså, jag tycker det känns ju som att alla är igång ändå på något sätt. Formerna har hittats. Så att jag tror vi går direkt på att koda lite. Ja, då ska jag bara introducera det här problemet så får Johan höra också. Då. Sådär. Det är inget konstigt det här egentligen. Alltså, det här är det som jag kan säga... kodexempel som jag har kört på föreläsningarna vid någon kursomgång, så där, men han är inte med det senast. Men det handlar om här, det är liksom, hur ska vi bära oss åt för att lösa ett problem egentligen? Och jag menar, det som ni har tillgång till beträffande övningsuppgifterna, det är ju den färdiga lösningen, men hur kommer man dit egentligen? Mm. Det är ju jätteintressant att se på något sätt det här hantverket som det innebär att lösa ett problem. Nu kommer ju inte vi att sitta här kanske med papper och penna och göra saker och ting, men vi kommer väl att diskutera fram till... Ja, och kanske försöka tänka högt. Ja, precis. Det är ju lite lättare att göra det när man är två. Och Johan, han vet ingenting om det här problemet, så vi får se hur det här går egentligen. Men det är inga konstigheter egentligen, utan vi har en sträng här med ett visst antal tecken. Vi ska plocka ut det som är i mitten. Mm. Konstigare än så är det inte. Mm. Och det här kan man göra på jättemånga olika sätt då. Men alltså, problemet i sig, det är kanske intressant i vissa avseenden. Mm. Men alltså, det som är framförallt mest intressant tror jag, det är sättet som du kommer arbeta och lösa problemet.
Nu snurrar hjärnan där uppe rätt så rejält. Och det är det jag kan tycka är lite vettigt att säga, att kanske innan vi ens kopplar över till min skärm. Så det är inte som så att jag sätter mig och börjar skriva kod det första jag gör, utan vad man gör är ju att man börjar tänka på problemet. Så okay. Men om jag ska introducera problemet färdigt då, så jag ska jag bara tog en sträng här. Hej hopp, och vi gör det enkelt för oss då inledningsvis här. Nämligen det att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tecken. Och ska vi plocka ut det tecknet som är i mitten här så blir det ju... Det femte. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Då är vi framme vid H här. Så det går ut på det här är att skriva någon form av algoritm här som plockar ut och talar om att det är H som är det mittersta tecknet. Sen har jag gjort det, då ska vi göra lite svårare. Precis. Och du gav ju mig lite av lösningen i och med att du egentligen, för det första du gjorde var ju att räkna antalet tecken. Och det är ju så jag tänker också, att få reda på mitten på någonting så måste jag ju veta hur långt det är. Annars är det svårt. Om jag inte kan se helheten så då är det ju bara en gissning vad som skulle vara mitten då. Ja, så jag menar, hur resonerar du runt omkring det här nu då? Är det du som kodar eller jag som kodar? Nej, jag ska inte koda. Ska koda. Jag ska koda på min dator. Men jag bara tänkte, vi ska bara se här. För men innan du börjar koda måste du veta hur du ska lösa det på ett ungefär. Och nu har du sagt, räkna tecken då. Så vad jag hade gjort, jag hade nog, om jag ska ta det här väldigt, väldigt långsamt i steg då, så det första jag hade gjort är att jag hade loggat, konsolloggat antalet tecken. Eller i det här fallet då kanske räknat antalet tecken. Jag får ju egentligen inte, alltså det här är ju egentligen bara i ett första, det här är ju ett generellt problem vi ska lösa, men även om det är ett generellt problem så är det bra att börja med ett specifikt problem. Och det här är ett specifikt problem när det står hej hopp och jag vet att jag har 9 tecken. Okej, 9 tecken och så ska jag ta ut det mittersta. Det betyder ju att eftersom det här är ett ojämnt tal så kommer det att bli 4 på ena, eller jämnt tal på ena sidan, jämnt tal på andra sidan och så blir det en rest i mitten. Jaha, så då, du menar så här 1, 2, 3, 4. Ja. Och sen så från andra 1, 2, 3, 4. Ja, då blir ju hårt kvar där i mitten. Ja, precis. Men hur, och då kan man ju fråga, är det intressant att veta att det är... jag behöver ju reda på mitten av 9. Så vi kan testa. Vi testar att dividera det här med 2 till och med och se vad som händer. Ja, nu skriver jag inte lika med, utan jag skriver bara något sånt där. Och det där blir ju 4,5 då. Precis. Så här hamnar jag ju lite för lågt. Och det är ju inte så konstigt. Jag hamnar ju egentligen mitt i det här tecknet som jag är intresserad av. Det femte tecknet som ligger mellan 4:an och 5:an. Så vill jag ha det femte tecknet här nu, om jag är intresserad av nummer 5, ja, då skulle jag ju avrunda det här uppåt. Ja, om jag vill ha det femte tecknet. Men, som vi kommer att se här nu då. Och så uppåt. Då blir det 5 då. Ja. Men, eftersom jag har pratat om arrayer idag. Eller denna veckan. Så är det ju faktiskt som så att man kan tänka sig den här strängen som en array. Det är helt fel att göra det. Men kan tänka det. Ja. Och det här att det första tecknet här, H-et, det versala H-et, det är ju faktiskt tecken nummer 0. Okej, så det är så här då, om vi nu ska sätta nummer på var någonstans i strängen som tecknet befinner sig, så har vi 0 där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 då. Precis. Just det. Och här ser man ju då att det här med att avrunda uppåt var kanske inte så smart längre. Nej. För att då blev ju den där 4,5 blev 5. Men det är ju faktiskt det fjärde tecknet vi är intresserade av. Eller det som är på position nummer 4. Ja. Och då är det ju kanske lite smartare att avrunda det där neråt. Okej, då får jag fram 4 här nu, under förutsättning att vi vet hur vi bär oss åt att avrunda det neråt. Men kan vi få hjälp av det då? Ja, för nu kan jag ju precis som att hämta ut en position i en array och ta det fjärde, eller på index 4 i arrayen, så kan jag på en sträng hämta ut det fjärde tecknet genom en metod som heter charAt som finns på en sträng. charAt 4 då. Precis. Och det där kan ju vara lite lurigt. Ett H.
strängen H. Mm. Precis. Det där är lite lurigt att veta då. Jaha. Här behöver man ju faktiskt läsa i dokumentationen. Ja, man måste veta att det finns. Ja, man måste veta att det finns en möjlighet att hämta ut ett tecken i en sträng. Och ni kan väl resonera lite som så att det mesta går... Du brukar säga att allting går att göra med ett och nollor. Ja. Så att om det är någonting man behöver göra så kan man nästan ge sig på att det finns en möjlighet att göra det på något sätt. Mm. Och då får man gå in i dokumentationen, leta upp dokumentationen kring strängar. Då kommer man ganska snabbt att hitta att det finns något som heter karät för att hämta ut ett tecken i en sträng. Mm. Det här finns ju i alla språk, inte bara i JavaScript såklart. Ja. Men det kan heta lite annorlunda i olika språk. Men det här är ju definitivt ett sätt att lösa problemet. Mm. Mm. Kan man göra det på något annat sätt då, helt och hållet? Vi har ju listat ut sätt och jag menar det är ju klockrent där, för det borde man kunna koda upp så att det funkar. Men det kanske är ganska lätt, misstänker jag här i början, man har jobbat mycket med for-loopar och sådär. Mm. Att man kanske tänker att man vill stega igenom den här strängen tills man kommer till halva längden. Ja. Alltså inte stega hela vägen utan bara stega till halva längden. Mm. Och då borde man ju också kunna få ut den här fyran som ett index och köra en karät när man har gjort loopen. Mm. Det skulle ju väl fungera det med, kan jag tycka. Mm. Sen skulle man ju till exempel då, men då måste man veta lite mer om det här, en lite mer avancerad lösning. Jag har inte provat på den utan bara fick den i huvudet nu när vi satt här. Man skulle kunna använda någonting som heter spread-operatorn och göra om strängen till en array och plocka ut saker och ting. Men det är lite att gå över ån efter vattnet. Lite alltså. Så. Jag sa ju lite slarvigt att man kan tänka sig den här som en array. Och det är, jag vet inte ens om du vill visa det. Men, nej, det vill jag inte. Nej, precis. Men alltså, det går faktiskt att hantera den helt och hållet som en array. Men jag tycker inte att det är... Men då måste vi göra om den till en array. Ja, men du kan ju använda... Du vet. Ja, ja, men vi säger ingenting om det. För att det här... Det är bättre att se en sträng som en sträng, för det blir också enklare när man kommer till andra språk. För där kommer den här läsningsmetodiken som vi har här, den kommer ju fungera oavsett om det här är JavaScript eller om det är bara lite frågetecken på rad 8 då, eftersom det är ett specifikt API-anlopp. Det här är en framkomlig väg. Sen kan vi säga att det finns ju inte tyvärr bara ett sätt att göra saker och ting. Det finns ju substring också som man skulle kunna använda sig av. Absolut. Där man skicka med vilket index man vill börja på och hur långt man vill köra. Hur många tecken. Och det där borde ju ge ett H tillbaka också. Ja, precis. Men man skulle kunna, vi kommer att prata om något som heter reguljära uttryck senare. Ja. Det skulle gå att använda ett reguljärt uttryck säkert för det här också, men då känns det som att nej, men det blir lite 7,5 poängare bara i reguljära uttryck. Ja, precis. Mm. Ska jag koda det där nu tycker du? Fungerar det här generellt för alla fall? Det är ju det man kan fråga sig. Ja, men alltså, nu har vi ju... jag tycker vi börjar här. Mm. Sen kan vi börja diskutera vad händer om vi förändrar lite på förutsättningarna. Mm. Och nu är det ju så här att... Okej, vi har ju en lösning här på pappret. Men frågan är, ska jag skriva allting på en och samma gång här liksom, eller vad handlar det om? Ska jag försöka göra det här steg för steg när jag kodar det? Och svar på den frågan, ja, man ska försöka göra det steg för steg och liksom dela upp det här stora problemet då. Mm. Och jag skrev 4-5 rader här liksom, bara med lite anteckningar hur vi skulle lösa det där. Och det är väl ungefär så som man ska göra när man kodar också. Mm. Så man börjar med, ta reda på hur lång är strängen? Och sen när man väl har löst det problemet, tar vi då strängen just hej hopp så vet vi att den ska innehålla 9 tecken. Och får jag fram en 9 då så... Mm. Så där kan vi börja. Så det är inte som så att jag ska koda allting innan jag är nöjd, utan man måste nog försöka dela upp det här i små delproblem. Absolut. Och här kan man ju nu har jag börjat här i en helt tom app.js-fil där jag inte har någonting. Bara för att var förutsättningarna för mig. Vi kör inte det här upplägget som övningsuppgifterna i, utan nu fokuserar vi bara på själva algoritmen och problemlösandet i sig. Mm. Men jag skulle ju ändå kunna tycka att, alltså jag kan ju börja koda rakt upp och ner här nu. Testa, skapa den här strängen
och så testa att göra de här stegen. Men jag kan ändå tycka att det kan vara ganska schysst att kapsla in det här i en funktion. Ja, ja visst. Självklart. Så jag skulle nog faktiskt vilja börja den ändan, att jag skapar mig en funktion. Och här får man ju fundera på ett lämpligt namn, till exempel. Jag kan väl tycka get middle car. Ja, visst. Jättebra. Eller något. Ja, det håller jag om vad den här gör. Ja. Och då såg ni nu när jag gjorde den här funktionen, det var det vi pratade lite om innan, då gör jag inte som så, ja, man får till och med hjälp här, men jag gör ju inte som så att jag skapar en målsvinge nu och sen skriver min kod och sen försöker komma ihåg målsvingen, utan man skapar båda målsvingarna och så trycker man enter där och sen så har man någonstans att skriva sin kod. Och nu så ser man också lite, Johan har konfigurerat Visual Studio Code så att han slipper skriva koden korrekt utan den fixar sig. Jag är lite lat, precis, och det där gillar inte jag riktigt. Ja. Det är bättre om man läser skriva det rätt. Ja. Ja, ja. Men jag tycker man byter språk och kodstandard hela tiden så jag orkar inte att hålla på med det. Då ska jag ju anropa den här funktionen någonstans för att den ska köras, så det väljer jag att göra här också då. Nu kan det ju vara lite slukt kan jag tycka, eftersom det ska ju vara en generell funktion. Den ska alltså kunna köra det här med flera olika strängar så småningom. Så jag skulle ju vilja göra något sånt här. Vad hade vi? Hej hopp, utropstecken. Sådär va? Då skickar jag ju in det här som ett argument till funktionen. Yep. Men då behöver jag ju en motsvarande parameter här som fångar upp det här värdet. Och den kan väl vara lämpligt text att döpa till. Ja, text är ju bättre än en sträng kanske. Text. Sådär. Och nu börjar inte jag lösa något problem. I alla fall tycker jag inte att man ska göra det när man är ny till programmering. Utan det jag tycker man kan göra i det här fallet, kosta på sig, alltså det är att göra något sånt här. Antingen starta debuggen och testa att allting fungerar. Eller bara skriva ut den här och se att... Ja, men bara köra det här. NPN, nej, Node kör jag nu för jag har ingen package, så jag har inga skript som är konfigurerade. Så jag kör node.app.js direkt så exekverar den där. Och den skriver ut hej hopp. Om du skulle vilja debugga det här, vad har du gjort då? Då hade jag nog... För jag hade nog bara testat att sätta en brytpunkt där. Och sen hade jag ju gått upp i... Nu ska vi se här varför den är inte där. Det gör jag ju alltid fel på. Där har vi den. Då har vi nog ingenting konfigurerat här. Men det är väl bara att klicka på den där. Launch program. Då ser vi... Ja, det verkar ju vara rätt. Det står type node uppe. Och vi behöver inte lägga till kanske. Eller måste man det? Nej, jag tror inte jag det. Jag tror att den är rätt. Så jag testar bara och trycker på play-knappen där direkt. Kör den igång och så stannar den på den där raden. Mm. Då ser vi i debuggen att texten här är hej hopp. Ja. Vad händer om du lägger musmarkören ovanför texten? Ja, det kan vi också göra. Då får man också en liten hej hopp. Det kan ju vara lite smidigt. Så det är två lite olika alternativ här, men alltså det viktiga är här att okej, vad bra, min funktion blir tydligen anropad. Den blir anropad. Mm. För det här är faktiskt, i det här exemplet kan det ses som lite trivialt. Mm. Men vi kommer att börja koda i webbläsaren så småningom. Och det här är faktiskt alltid, jag gör det även när jag bara ska ha igång någonting. Mm. För att då är det flera filer som är ihopkopplade. Och det är jätteirriterande att sitta och börja koda och så tycker man att ingenting fungerar. Och det som egentligen har hänt är att man har stavat fel på filnamnet någonstans. Ja, så att de har inte läst in rätt fil och så sitter man och kliar sig i huvudet. Så att, det kan ändå vara en bra start att börja så här. Mm. Nu vet jag att texten kommer in här. Ja. Och du har ju jag pappret framför mig som jag har skrivit ner. Eller jag har tankarna i huvudet om hur jag skulle göra det här. Och det första jag behövde göra det var att ta reda på längden på den här strängen. Jag fortsätter med min konsolloggande eftersom jag ändå har den där. Mm. Så jag testar och bara kör en konsollogg på längden här. Kör den där igen. 9, det har vi redan konstaterat. Då kan vi bara visa lite trix här kanske. Du kan sätta en brytpunkt igen här. Där. Och sen så kan vi köra det där och sen har du watch där nere till vänster, har du ett plustecken där. Expression to watch, okej, här kan du skriva text.length. Då hade jag inte ens behövt. Då får man också liksom, göra det här. Kan man undersöka liksom i det här fallet en sträng. Mm. Vad händer om jag gör length, vad händer om jag gör car at och sådana här saker. Här kan vi redan här liksom verifiera att det kommer att funka. Så här kan du istället för length där så kan du ta och skriva dit car at. Just det. Det kan alltid vara intressant att undersöka objekt egentligen. Vi tar 0 där så ska vi bara se liksom att verifiera att det funkar, att det är nollbaserat. Okej, stort H. Fine, bra. Det är väl rimligt det då.
Men om vi nu tar det som vi pratar om där, du var om 4 va? 9, ja, ah, det finns ju inte, nej, för att sista index var 8. Ja. Det borde blivit undefined där, kan jag tycka. Det kan jag också tycka. Men, men om du skriver dit 4 där då. Men alltså när man tar 9 dividerat med 2 så blir det ju 4,5. Mm. Jag undrar vad som händer om du skriver 4,5 här då. Jag vet det. Det vet jag faktiskt inte. Mm. Den avrundar alltså. Ah, eller den gör... En floor då kanske till och med, eller? Ja, den gör det. Så man behöver inte göra det. Den trunkerar det. Alltså den klipper bort alla decimalerna. Ja. Så man behöver liksom inte fixa och trixa med det. Men frågan är, alltså, det här är ju en typisk grej man kan diskutera då. Om visst man slipper och göra den här floren. Mm. Men läsbarheten i koden skulle jag tycka vara tydligare om man faktiskt gör en floor. Ja, det kan jag också tycka. Jag vill bara visa. Mm. Men alltså, grejen är i alla fall att man kan undersöka en hel del. Bara liksom köra debuggen och sen köra i watchen där, om man är intresserad. Och titta, vad händer liksom om jag gör så här eller om jag gör så här? Mm. Så vad jag skulle kunna göra nu egentligen är ju att jag skulle kunna ha min text. Och där har jag ju egentligen lösningen. Care at... Då kan jag ju skriva sådär för att jag vet att strängen som skickas in är 9. Ja. Kör jag den här nu igen så kan vi nog hålla muspekaren över där. Kunde vi inte, trodde jag. Då stegar vi vidare ett steg. Så får jag väl ut det här i konsolen. Fick jag inte det? Har gjort något fel? Nu ska vi se, för nu är det alltså terminalfönstret att titta på. Men om man tittar uppe där så var det en orange cirkel som talar om att nu är det någonting nytt som utskrivet i debuggkonsolen istället. Och mycket riktigt så har det kommit ut ett litet H där. Ja. Så här ser jag ju ganska många som tänker i början. Mm. Alltså att jag vet ju att det är det 4,5 tecknet jag vill ha ut, eller det 4:e tecknet, då skriver jag 4 där. Problemet är ju då att det här inte blir generellt. Nej. Så om jag lägger på 2 utropstecken här, då vet ju vi nu att då borde ju den här flyttas ett steg till O:et. Men om jag kör om denna så blir det fortfarande som så att den skriver ut H:et. Mm. Så nu fungerar den inte längre. Och då är den inte generell. Nej. Och vi kan ju inte ha någon som sitter och uppgraderar koden här hela tiden och byter ut de här mot vad det ska vara. Utan här måste vi hitta ett sätt att få, vad är det mittersta tecknet? Mm. Och det tänkte vi ju på redan. Alltså vi tar längden och så dividerar vi den på 2. Här är ju 9 dividerat med 2 så vi måste ju göra någon beräkning här innan. Här kan man ju egentligen göra lite vad man tycker är enklast. Några kanske tycker att det är skönare att faktiskt ta ut half length på det här sättet. Text length dividerat med 2. För att så att säga spara undan det här igen en variabel. Och sen använda den variabeln. För då vet vi att det är halva längden. Half length. Stavar jag rätt? Ja, det gjorde jag. Mm. Och det är absolut inget fel i det. Vi kan väl köra den där. Så steg jag ett steg till. Det borde inte bli ett H i alla fall. Nej. Eftersom det fortfarande är 2 extra utropstecken där i strängen. Så. Ja. Och nu blir det O:et istället. Ja. Så att den här verkar ju generellt. Ja, då får vi prova såklart. Vi kan ju inte bara anta. Nej, vi tar bort dem där igen. Då borde det bli ett H nu då. Och det blir det. Så, men då vet man att nu har man ju tänkt och resonerat korrekt så här långt i alla fall. Och då är det kanske dags att ta nästa steg. Mm. Och jag kan ju bara säga nu, den här watchen den har jag ju hårdkodat in här. Så den ligger ju alltid kvar på 4,9. Ja. Så att i det här fallet så kanske vi kan ta bort den där. Ja. Det här, jag bara visa, det här är ju ett sätt att göra det på. Givetvis, så om det enda jag använder halvlängden till här är att flytta det här talet därifrån och in dit. Då kan man väl tycka att det kanske är enklast att klistra in det där uttrycket där istället och ta bort den där temporära om man vill det. Japp. Nu skriver jag ut det här tecknet hela tiden. Mm. Det var ju inte riktigt planen kanske i uppgiften. Eller ja det var inte definierat faktiskt. Nej. Men
jag tror du har pratat om funktioner utan sidoeffekter. Ja, det här blir ju definitivt en sidoeffekt eftersom den innehåller konsolen log. Mm. Och en funktion som inte har några sidoeffekter den ska kunna anropa utan att det blir några bestående förändringar. Beträffande utskrift, beträffande menar, skickar jag in hej hopp 10 gånger efter varandra så ska den ge exakt samma resultat tillbaka. Ingenting annat ska påverkas. Mm. Och det kommer inte att bli detsamma för att terminalen kommer att påverkas hela tiden för varenda gång. Första gången så kommer det att vara 1H, tionde gången så är det 10H så att den har sideffekter helt enkelt. Då väljer jag ju istället, och det här tror jag de flesta är med på nu, att jag väljer att returnera från funktionen det här tecknet istället. Och det här gör ju, förutom det här med sidoeffekter så är det en annan bra sak med det här, nämligen att nu kan vi plötsligt skriva tester mot get middle card. Det är ingenting som ni kommer att syssla med att göra under den här kursen åtminstone. Men alltså det är bra att lägga sig till med ett sätt att koda som gör att saker och ting blir enklare. Så därför lägger vi in ett anrop till den här och tar hand om det funktionen och tar hand om resultatet. Och sen så ser vi till att det kommer ut i konsolen. Vi testar det där igen. Och nu eftersom jag har brytpunkten här så har vi en variabel char där som vi kan titta på. Jag behöver inte ens skriva ut egentligen utan vi ser här direkt att den är H i det här fallet. Mm. Ja men det här var ju jättelätt, nu är jag färdig. Ja precis. Men om nu uppdraget var, vi har ju kontrollerat här nu då att det spelar ingen roll om hur många teckensträngen innehåller så länge som det är ett udda antal. Nu vet ju jag att det här är udda antal tecken jag har skrivit här. Vet du det? Jag kunde inte hålla mig. Nej, du vet. Jag kom på det där jag skrev. Att jag kan ju, då måste jag sitta och räkna alla de här. Men då får du sätta en brytpunkt där uppe nu då, på rad 4. Mm. Det är sant, för då kan jag kontrollera hur många det blir och slippa sitta och räkna dem. Uh-huh. Jag kunde ju köta om den, såklart. Sådär. Ja, det var ett jämnt. Nej, jag glömde. Jag skulle ju ha ett utropstecken. Uh-huh. Det var ju så jag hade räknat. Uh-huh. Mm. Givetvis. Och då är det 35. Japp, vad bra. Och då kommer vi, när jag kör vidare här, och får reda på att det mittersta tecknet är faktiskt ett mellanslag. Mellanslag, troligtvis det där då kanske. Ja, jag kan ju tycka att det är bra. Ja, men vad händer om vi så? Alltså börjar testa de här extremfallen. Ett. Ja. Kör vi den. Mittentecknet är det. Ja, okay. Vad är det som händer här då? Kan man ju fundera. Längd är 1. 1 genom 2, det är en halv. Ja, och det blir 0. 0. Och 0 är första indexet. Ja. Så att, det verkar ju stämma. Ja, vi tar... Ja, jag tänker vi tar så. Jag har en tomsträng. Ja, det blir jäkligt intressant. För då kommer vi att få diskutera något annat här, misstänker jag. Ja, nu tror jag den kommer att returnera en tomsträng. Ja, det gjorde den faktiskt. Mm. Jag tänkte att längden på strängen är 0. Ja, just det. 0 är 1 med 2. Det är helt okej. Jag tänkte tvärtom. Ja. Så 0 är 0 och 0. Ja, så det blir också rätt. Okej, då. Ja, men nu är jag väl klar. Två tecken då. Ja, vad ska det bli här? Kan man ju fundera. Du kan ju först fundera på problemet. Vad ska den ge? Det eller de mittersta tecknen. Jag sa inte dem, de mittersta tecknen är en sträng. Mm. Så det här kan man ju då säga, antingen så är det ingenting, fast det är det inte som du sa, utan det är ju H och E som är de mittersta tecknen. Vad returnerar min funktion? Jo, den returnerar alltid ett tecken på en specifik plats i den här strängen. Så att det här kan man väl misstänka att det blev ju inga jättebra. Nu fick jag det sista tecknet. Alltså, du kan ju ta och skriva dit istället A, B, C, D där i... Vi kan börja med ABC kan vi börja med istället. Jag menar, det är väl ingen snack om saket att B är mitten här, va? Mm. Men om du skriver lite D då, så jag menar, det som är i mitten här, vad är det för någonting? Jo, det är B och C. Så nu måste du fixa till den här funktionen så att den returnerar BC istället för, i det här fallet, 4 dividerat med 2 som är 2. Mm. Och då borde den ge tillbaka ett C som vi ser där också. Ja, den borde ge tillbaks en... Nu ger den ju C, det är ju fel istället för BC. Ja. Men här börjar jag fundera då på att det här känns som att det är två olika fall. Ja. Alltså vi har ett fall som vi behöver hantera när det är jämnt och ett fall som vi behöver hantera när det här är udda. Ja.
Och det kanske ni har tränat lite på att testa om någonting är jämnt eller udda, va? Det kan nog finnas i en uppgift. Ja, så kan det nog vara. Mm. Då kan man ju gå tillbaka till ritbordet nu egentligen. Mm. Och ska vi göra det? Ja, det kan vi göra. Det är bara att logga in. Bara göra sådär, så att... För om vi nu då tar här, vi fortsätter väl då med en ny sträng här nere då. A, B, C, D var det vi diskuterade, va? Mm. Det är ju fyra tecken. Så det är fyra tecken. Det är fortfarande intressant hur långt den är, va? Mm. Och fyra genom två, fyra, det är två. Dividerat med två. Det är ju två. Mm. Men nu vet vi ju att den ska ge, i det här fallet, ett och två. Vi behöver hämta ut både tecknet som finns på position ett och tecknet som finns på position två. Då såg jag här, 0, 1, 2, 3. Så de tecknen som vi inte ser av, det är på position två och det som är omedelbart före två. Minus ett. Minus ett. Som ger ett då. Mm. Och nu är det ju faktiskt som så att den här karret som vi har använt hela tiden, den har ju varit bra. Den var ju bra för den hämtade ut ett tecken. Ja, men vi kan ju se över. Då får jag väl ta karret två. Ett. Ja, ett. Jag börjar med den. Ja, vi får ju börja med den, det är klart. Och så konkatenerar vi ihop det med karret två. Sådär. Det är ju en lösning. Det är absolut en lösning. Men du presenterar ju en liten snygg grej där uppe. Ja, den kanske man kan leka med nu då. Men ingen av de här mer rätt än den andra. Men då måste det ju bli ett. Ett komma. Det är ju jäkligt dumt att du har fyra tecken. Men det här läser man ju då som att vi börjar på position ett och sen vill vi ha två tecken. Mm. Det är inte alltså från position ett till två. Men jag gör så här. Ja, vi ser det i F då. Så då har vi fyra, fem och vi har sex tecken och vi har sex dividerat med två med tre. Som blir tre och det blir inget bra det här heller. Tre minus ett är två. Tre minus ett är ju, då blir det två där nere. Där blir det två och tre. Alltså det funkar ju alltså, men jag vet inte ifall det är så pedagogiskt. Och två och tre. Två. Precis. Så vi börjar på tecken två och så vill vi ha två tecken. Då. Den, tecken nummer två och tre i det här fallet. Ja. Jag kan ju tycka att det är en lite snyggare lösning eftersom då behöver vi bara ett funktionsanrop för att hämta ut de här två tecknen då, istället för två karat. Ja. Dags att skriva det där. Fast, ska jag göra det som en helt separat? Ska jag göra en ny funktion som heter get middle care when even och en som heter get middle care when uneven? Ja, det blir ju inte heller bra för att vi måste ju då måste ju den som använder funktionen tänka om den strängen man skickar in är jämn eller udda. Så vi lägger ansvaret på den som anropar och det verkar ju inte så smart. Nej. Så här tänker jag spontant att vi skulle ha någon form av if-sats för att testa. Jag skulle vilja göra som så att vi byter namn på funktionen för den beskriver inte vad det är för någonting man ska returnera. Det kan vi börja. Ska jag skifta över? Ja, jag tror inte vi behöver diskutera problemet. Nej, jag tror det är klart och tydligt. Alltså, det är inte ett tecken här, car-tecken. Utan det behöver inte vara flera tecken heller. Det kan bara vara ett tecken. Utan det är get middle text eller get middle string eller... Get middle string. Och den, för det den här returnerar, det är ju en sträng. Mm. Och den här strängen innehåller antingen ett eller två tecken. Mm. Men en sträng lik förbaskat, så nu ljuger vi inte. Nej. Nu inser jag då att det första jag måste göra i den här är att ta reda på är det här jämnt och udda. Så jag börjar med det. If text length. Och hur gjorde man det här? Jo, då har ni ju gått igenom. Vi har gått igenom. Hur skriver jag? Length.
Vi har ju gått igenom en operator som heter restoperator. Ja. Och jag testar med två. Alltså om det här är jämnt delbart med två så kommer resten av det här att bli noll. Och noll kommer att valideras som false. Och då kommer... Så i det här fallet så blir det som så att den testar om den är udda. Mm. Men jag kan tycka att det kanske är lite bättre att faktiskt explicit uttrycka vad det här är. Så om den här är 1, då vet jag att det finns en rest, då är det udda. Om den är 0 så är det jämnt. Mm. Ja, jag sa något tvärtom innan kanske. Men det... Nej. Och vill man så kan man ju faktiskt göra så här. Oops, nu är det mycket rött här. Så. Så här har jag ju egentligen förutsättningarna nu. Om det är jämnt så kommer den första delen att köras. Är det udda så körs den undre. Mm. Kanske är bra att testa det här med. Och då behöver jag ju någonting här i. Ja, hur tänkte jag nu? Ja, men vi skriver bara text. Saken är, vad jag är ute efter är att jag kan inte stoppa debuggen här, eller hur? Eller kan jag det? Är den så smart den här? Ja, det vet jag faktiskt inte. Jag är tveksam. Jag vet inte om, den optimerar kåren och inser att det inte finns någonting. Nej, där precis. Om jag testar, du kan inte sätta brytpunkten på... Nej. Sen så anropas inte den här getMiddleString. Nej, det gör den inte heller, för att det har jag bytt namn. Eventuellt är du tvungen att sätta den på rad 6 där. Kan ju inte ha någon brytpunkt på en kommentar. Precis, för den bara följer igenom. Går det att sätta den där? Jag vet inte. Nej. Om vi stannar. Jo, då sätter den faktiskt. Okej, okay. Då kan det vara intressant att se om det är som om den bryter. Nej. Så jag behöver ju någon form av uttryck i de här satserna för att kunna testa det här. Och vill man göra det enklast möjliga så är det ju bara att göra sådär. Det där är ju ett uttryck som är helt okej. Okay. Det gör inte speciellt mycket, men det är ett uttryck i alla fall. Nu kan jag nog förmodligen, om jag gör så, sätta brytpunkter där. Få lite rött här, men den borde stanna i alla fall. Boom, då stannar den. Och då ser vi att texten som är inskickad, det är ju en jämn text. Mm. Och då verkar det som att den stannar, eller den gick in här i loopen. Om vi testar och gör om det här, vi lägger till någonting, CDE. Stopp. Nej, kör om. Kunde jag tryckt. Kör vi igen. Då ser vi att då stället stannar en podd. Så att, ja, men jag verkar ha gjort rätt. Det kan ju vara bra att bara verifiera det så att man inte har snurrat ihop det med restoperatorn. För det är men alltså det här är ju jätteviktigt det här steget. För jag menar, istället för att fortsätta skriva på lösningen så vill vi verifiera att det som vi hittills har gjort fungerar så som vi har tänkt oss och så som vi tror att det ska fungera. För jag menar, är det nu att vi får problem, då vet vi att det är definitivt inte något problem med att den inte kan bestämma om den är ett jämnt eller udda antal tecken i strängen. Mm. Utan då ligger problemet någon annanstans. Ja. Då kan jag gå vidare här nu och egentligen konstatera att det här var ju koden som skulle köras när det här var udda. Det här kan vi ha diskussion om sen då, men jag väljer att lägga den där helt enkelt. Och säga att okej, om det är udda, då returnerar den det där. Och sen hade vi en annan lösning då för när det här var jämnt. Den behöver väl se någorlunda liknande ut, tänker jag. Så jag kopierar den där koden och så får jag väl modifiera den här lite nu då. Då konstaterade vi att charAt var ju inte riktigt vad vi skulle ha. Det är att sudda faktiskt allt det där. Utan vi skulle ju returnera en substring här. Och då kan vi ju faktiskt göra så här. Med start och med antal. Och antalet här visste vi ju att det finns ju inget fall som kommer att hamna att det inte är udda eller jämnt. Utan antingen är det ett eller två tecken. Mm. Och är det jämnt så är det alltid två tecken vi ska returnera. Så den kan jag faktiskt bara sätta en tvåa där. För det vet vi. Men startvärdet är ju det som är odefinierat just nu. Vi vet inte vad vi har för startvärde. Så jag väljer att försöka ta reda på det. Och startvärdet konstaterade vi att det var ju längden dividerat på 2. Minus 1, eller hur? Ja. Så då tar jag textens längd dividerat på 2. Och det där behöver jag subtrahera med 1 också. Sådär. Mm. Ser tveksam ut.
Så då har jag fått ut förhoppningsvis mitt värde här. Men jag kan ju vara bra att ha kvar den där brytpunkten där, så kan vi se lite vad som händer. Nu har jag ett ojämnt, men jag skickar in ett jämnt istället här då. Och så kör vi den där. Boom! Då har den stannat. Och då har vi fått reda på att starten är nu nummer 1. Kan vi gå ner och titta. A var 0 och 1 var B. Mm. Det verkar ju ge oss rätt. Då kommer vi att hämta substring 1 till 2. Som är det vi vill. Ja, men vi kanske kan bara fortsätta här då. Kommer vi ut här, då ser vi att char var B. Vilket jag tyckte var jättelustigt just nu. Måste jag säga. För den var ju 1. Och jag returnerade 1,2. Vad jag hade gjort i det här läget är att jag hade gått in och läst i dokumentationen på substring. Eller har du sett? Nej, jag ser det inte. Faktiskt, jag blev lika ställd som du, för eftersom det står 0,2. Ja. Eller fungerar inte substring som vi trodde? Nej, det är ju en sån misstanke jag börjar få här. Det kanske inte är antalet tecken, utan det är fram till och med ett visst index. Det kan ju vara så. Då gör jag så här. Substring, Mozilla brukar vara en bra grej. För då brukar man komma direkt in i MDN. Då har vi den där och där. Substring method returns the part of the string between the start and the end indexes. Det var inte antalet tecken. Och det här är väl så, om inte jag, i rätt många språk så är det antalet tecken som ges. Ja. Men nu tittar vi på substring också här. Och nu jag undrar för att det finns något som heter substr här. Just det, för att göra det förvirrat. Det kan vi, jag letar här ute. Ja, det var, där har vi något som heter substring. Hur den fungerar då? Whoops. Ja, deprecated, den här ska man inte använda. Längre. Den här gjorde nog det. Ja, and a number of characters after. Så den här gjorde vad vi ville, men vi ska inte använda den. Nej, för det står ju att den är deprecated. Ja. Så den stöds inte längre eller kommer att slutas. Precis, så använder den inte om det. Det står sådär. Då får vi tänka om. Då är det inte alltså antalet tecken vi ska ha här. Nej. Utan det är till och med ett index. Men vi vet ju att det där är ju slutet som vi vill ha. Och det där är slutet minus 1. Ja. Så jag kan ju om jag vill ta och kopiera den där dit. Ja, eller skriva start plus 1. Ja, det blir ju samma sak. Kanske tidigare faktiskt i det här fallet, eftersom jag ändå väljer att spara undan den där. Kör vi den igen. Då får vi fortfarande B. Det står ju substring här, just det. Nu får vi nog stanna här och titta vad som händer. Nu kör vi om den. Där stannar den. Och då vet vi att start är 1. Och det där är start plus 1. Och då kan vi nog markera dem till och med. Och se att det verkligen är. Nej, det Nej, jag får ta det till en watch. Det är någon annan. Ja, men den är ju 2. Så det här ger alltså substring mellan 1 och 2. Och då tar vi det där värdet. Lägger vi en watch på det. Oj. Jag tror att du är tvungen att... Och den ger B. Om du ändrar den där plus 2 där då? Vad händer då? Ja, det var intressant att se vad som påverkade överhuvudtaget. Då blev det rätt. Nu måste vi läsa dokumentationen igen, tror jag. Det här begriper jag inte. Eller det står fram till. Då ska vi se. Precis, det kan vara the index of the first character to include. Okej, så att det första tecknet det blir inkluderat. End index. The index of the first character to exclude. Ja, just det. Ja. Så att den kommer att exkludera det sista värdet. Mm. Och det är ju jätteskillnad. Det är inte fram till och med, utan det är fram till. Till. Och då måste vi ha en tvåa där. För att det där ska... Så egentligen så är det nästan som vi tänkte, fast man får sätta antalet tecken här. Om man har startvärdet där. Det var ett lite bökigt sätt att göra det på. Men så är det gjort. Och nu hämtar den ju rätt. Och förhoppningsvis, om jag kör BCE, då hämtar den ut C. Ja.
F, C, D. Ja. Så den här verkar ju faktiskt lösa det här problemet. Så vad bra, då är vi jättenöjda och glada med det här nu då. Det blir lätt kod att underhålla allting. Mm. Då misstänker jag att du syftar lite på det här kanske? Eller? Ja, alltså den här koden fungerar, men alltså frågan är om den håller hög kvalitet då. Jag menar alltså direkt med kvalitet och liksom hur man ska skriva kod, det kan man ju diskutera som bara den. Det som jag reagerar på här är väl kanske några små saker. Det är till exempel att textlängd dividerat med 2 utförs flera gånger. Mm. Det kan vi ju, eftersom vi använder det på flera olika ställen, så varför inte göra beräkningen en gång för alla? Mm. Och den används ju både i det blocket och blocket under. Vilket gör att då skulle jag kunna göra det här innan if-satsen då. Så här hade vi det nästan innan, va? Ja, men jag sa ingenting när du tog bort det, för jag tänkte vi kommer hit. Ja. Precis. Och då, här kan man ju göra någon fancy ersätta grej då, men då kan vi göra sådär. Vi tar den där och sen har vi den där till exempel. Mm. Ska vi testa den? Funkar fortfarande. Ja. Perfekt. Men då bara gå upp och titta på det här. Liksom, blir det lättare att läsa koden här nu då? För jag menar, i och med att vi har ett beräknat uttryck här som vi ger vars värde vi ger till en variabel, i det här fallet half-length. Så fort som vi skriver half-length här så får vi koden mer dokumenterad. Mm. Jag menar, så vad innebär här textlängd dividerat med 2 egentligen? Du behöver inte kommentera på rad 8, jag behöver inte kommentera på rad 12. Mm. Eftersom jag har valt ett sånt bra variabelnamn. Så jag menar, då fattar man ju att det här är mitten då, på något sätt. Va? Mm. Sen så kan man ju alltid driva förfiningen eller försvårningen. För jag menar, ja, det går ju att skriva det här på troligtvis en rad om man skulle vilja. Ja, man skulle vilja, men alltså, vad är det för vits? Nej. Det blir bara svårare att få dem att fatta. Mm. Eller för oss att fatta, rättare sagt, när vi läser koden. För ibland så är det inte så smart att skriva så lite kod som möjligt. Nej. Utan koden man ska skriva, det är den som vi förstår. Förstår jag, det är den som är bäst. Mm. Men i det här fallet så har vi faktiskt 2 stycken returnsatser. Jag brukar ha som en liten tumregel att ju färre returnsatser som vi har i en funktion, desto enklare att förstå hur funktionen arbetar. Den här är så kort alltså, så det behövs ju inte kanske göra någonting åt det egentligen. Men vi kan ju samla på oss de här värdena som ska returnera sin variabel istället. Som vi sätter. Och sen så avslutar vi funktionen med att detonera. Nej, det var något helt annat. Så. Resultatet ifrån de här beräkningarna som vi har gjort. Det finns ju alltid en risk att det kommer att öka komplexiteten på den här så småningom. Och då kan det ju vara en fördel. Det blir tydligt där. Vad är det för någonting som det här returnerar, den här funktionen? Och då behöver man inte sitta och leta igenom vilka satser som den här funktionen består av. Utan då har längst ner, okej, det är den här variabelns värde som returneras. Mm. Så. Sen har jag glömt något som du nog vill att jag ska göra. Ja, nu har vi hållit på med problemlösningen. Mm. Vad är det du tänker på då? En JSTOC-kommentar. Mm. Mm. För jag vet inte om vi har pratat om det någonting. Ja, det har nämnts och det syns överallt. Ja, precis. Och det syns framförallt överallt. Men när man skriver egna funktioner så ska man ju alltid JSTOC-kommentera dem där. Mm. Och det ska det finnas något plugin till. Nu vet jag inte om jag har det. Det hade jag. Jag skriver /*. Då får jag det här. Vad gör den där? Alltså, det är en inbyggd JSTOC-komment. Och sen så har du den document this som du har installerat då. Jag vet inte om det är någon skillnad på dem egentligen. Fördelen var att den gav ju mig lite hintar här. Ja. Så ser vi att den talar om att det finns en parameter text. Mm. Nu var det så länge sedan jag läste dokumentar. Här skulle den vilja veta vad det där är för typ. Ja, för så, som typ, dokumentationen här indikerar att du kan skicka in vilken typ av data som helst hit. Men det är ju inte riktigt sant. Mm. Det är ju sant för det går. Ja, det går ju att göra, men det är ju inte sant, för eftersom den kommer att krascha om vi skickar in en array till exempel. Mm. Den kommer att krascha om vi skickar in ett heltal till exempel, tror jag. Det borde den göra. Så slug är den ju inte. Vi kan ju testa.
Ja. Mm. Så jag menar, den där stjärnan indikerar att man ska kunna skicka in precis vad som helst, men så är det inte. Kanske. Mm. Ja. Utan istället får man ju då skriva typen där, som i det här fallet då är en sträng då, så string där helt enkelt. Så? Ja. Och den vill också att vi talar om vad som returneras. Ja, och då, nu står det ingen stjärna här, men man brukar skriva i någon klammerparentes string där också och sen en beskrivning därefter efter vad det är för någonting. Middle part of the of text. Ja, visst. Ja, jag vet inte. Nej, ja, ja, ja. Ja. Det här är det svåraste. Ja, det är det. Hitta på ja. Bra namn på variabler och skriva dokumentation, det är det svåraste med att programmera. Ja, jag vet inte vad vi har för tempus eller någonting. Nej, med tanke på, på att metoden heter get så gets. Mm. Så. Jag skriver på engelska, men vi har nog pratat om det. Gör det gärna för ja, att det förenklar för i slutändan. Och vad har man det här till då? Jo, dels när man läser koden så här, men sen kan man faktiskt när man gör större grejer automatgenerera dokumentation och, utifrån det här. Och framförallt är när man sitter och kodar och anropar sina egna funktioner så kommer upp IntelliSense, alltså, eller hjälp. Här ser vi direkt, okej, vi ska skicka in en parameter och det ska vara en sträng. Mm. Vi ska, det står en beskrivning, gets the middle part of the string, och det står vad det här kommer att returnera. Ja. Så att, jag menar, när ni har hundratals funktioner så kommer ju det här att hjälpa er. Ni behöver inte fundera så mycket. Ja, anser vi oss vara färdiga med den? Ja, det tycker jag väl. För jag menar, återigen, man skulle kunna göra den här på en rad där uppe, men jag ser ingen vits med liksom, att vi grottar ner oss i det. Nej, jag tror jag har pratat på i det här exemplet ganska länge ändå. Men det här visar ju lite i alla fall på problemlösningsstrategin, att man kan inte göra allt på en gång. Ju färre rader ni gör och sen testa, desto bättre, för då kommer ni upptäcka alla fel tidigare. Det där med strategi, hade du inte någonting runt någon fråga du inte kan ju nämna? Nej, jag hade lite felsökningsstrategi där. Ja. När man får till exempel, kan det ju vara lätt att man har glömt den där. Mm. Och så försöker man köra sin applikation och den bara kraschar. Och så tittar man här i felet nu då. Då står det unexpected token parentes här. Någonting där på rad 30. Jag har inte ens en rad 30. Men här verkar det indikera. Det är ju någonting fel jag har gjort här med min konsollogg. Ska det vara en parentes? Alltså, det här är ju ganska svårt fel att hitta när man är ny. För allting indikerar att felet är här. Mm. Men anledningen till att felet dyker upp här i slutet på filen, det är för att hur kompilatorn kommer att tolka det här nu som att L-satsen avslutas här. Jag undrar om man kan få hjälp på något sätt här. Vi har ju det här JavaScript standard style och då, jag har ingen aning Johan här nu, men om du kan göra som så, du ser den längst ner till höger så står det ett kryss med en tvåa efter i det blåa fältet. Du var på vänster sidan. Ja, förlåt mig. Ja, där. Där står det faktiskt någonting om att den i alla fall, det är en målsvingerparentes som saknas. Ja, den förväntas att den ska sen indikera den på helt fel ställe såklart. Mm. Kan jag fixa dem direkt här? Ja. Nej, jag tror att det här är ett sånt typ av fel som inte går att fixa. Nej, det går ju inte att fixa. Nej. För den kan inte. Den kan inte avgöra vad målsvingen ska vara. Ska den vara på rad 29, 27, 26, 25? Men det alltså, får olika betydelse. Ja, vad men man grejen är i alla fall, tror jag, man blir hjälpt av det här. Okej, det är inget fel på konsolloggen utan det är en klammerparentes någonstans. Och det är därför det är så superviktigt att man skriver de här i par. Vi får hjälp med det i Visual Studio Code, men det är som så att man kan ju råka ta bort. Mm. Jag har dåliga erfarenheter av det här. En gång i tiden när jag sommarjobbade för typ 35 år sedan. Ja, lite drygt, eller knappt. Då satt jag i 3 dagar och letade efter en klammerparentes. Då var det ett språk som heter Pascal, där har man begin, end, men inte klammerparentes. I 3 dagar var jag tvungen att sitta och leta efter det, bara för att jag hade råkat ta bort. Eller skriva dit det skulle jag tro. Det lärde mig att jag ska alltid skriva de här klammarna då, i vårt fall i par med varandra. Mm. Absolut. För det här är svårt att hitta. Och här får man helt enkelt börja.
Har man väl indenterad kod så går det ofta ganska fort att hitta. Mm. Har man icke väl indenterad kod, alltså om man skriver kod som ser ut så här. Så är det där nästintill jätteomöjligt att hitta. Alltså en strategi som man kan ha här då, det är väl att okej, då kommenterar jag bort all kod som finns i funktionen. Mm. Och börja titta och liksom vilka delar funkar och vilka delar funkar inte. För då, förr eller senare så kommer det bli som så att jag inte har några fel längre. Utan då får man kommentera bort massa kod i taget och på så sätt försöka hitta och leta fram det. Här kan man ju faktiskt bli lite hjälpt av de här färgade. Där ser man den gula. Ja. Man ser de lila färgade som hör ihop till uppsatsen och sådär. Ja. Men det är ju ett fel som man kanske inte gör speciellt ofta när man har programmerat mer. För att, än när man råkar ut för det, då får man lägga lite tid på det. Ja, exakt. Så det kan absolut inträffa. Jag tror inte vi ska gå in mer på det idag. Nej. Men jag vill nog slå ett slag för att skriva på papper. Ha ett papper framför er, rita. Rita strängar som lådor där ni kan skriva indexet under och sådär. Det brukar underlätta tankeprocessen. Så även om man liksom inte vet alla de här caret, substring och hur de fungerar och sådana grejer, så borde man kunna resonera sig fram till hur man kan lösa det med papper och penna. Och, definitivt. Sen såklart så får man kanske plugga i de här kunskapsbristerna som man har beträffande vilka metoder som finns för att åstadkomma de här sakerna. Men oftast nere i övningsuppgifterna så finns det tips då på metoder i hjälpen som man kan läsa in sig på och lista ut hur man kanske ska använda. Just det, vi tipsar ju faktiskt en hel del där också. Bra! Ja. Vet du vad? Nu tänkte jag ta helg. Ja. Tack för det. Tack för det. Hej!